Basilica Dei i San Crisogono är en katolsk gudstjänstlokal i Roms historiska stadskärna, belägen i stadsdelen Trastövere på Piazza Sidney Sonnino 44 längs Viale Dei D i Trastövere. Kyrkan, som är tillägnad Sankt Crisogonus av Aculeia, är från 400-talet och har genomgått en rad renoveringar under århundradena. Den har dignitet som en mindre basilika och är säte för den homonäma kardinalstiteln, som sedan den 22 februari 2014 tilldelas den sydkoreanska kardinalen Andrew geom Sojung. jung ST. Chrysogonus är en av de äldsta kyrkorna i Rom och Titulus krysogoni fanns med i listan över Tituli redan 499. Den första kyrkan byggdes på 400-talet under påven Silvester i 314-335, men den byggdes som först på 1100-talet och sedan igen 1626, ritad av Giovanni Battista Soria på uppdrag av kardinal Sipion caffarelli borghaus vars namn står på framsidan och vars heraldiska emblem, örn och bevingad drake, återkommer övergilt. Under den nuvarande kyrkan syns resterna av den tidigare kyrkan, som upptäcktes vid arkeologiska undersökningar 1907 och senare utgrävningar. Basilikan var i århundraden nationalkyrka för sardinerna och korsikanerna som bodde i Rom, Flera korsikaner som tidigare tjänstgjorde i påvens tjänst i det påvliga korsikanska gardet är begravda där. Basilikans interiör har en enkel basilikal plan med tre skepp som skiljs åt av två rader med släta joniska kolonner. Den är från 1600-talets ombyggnad, även om många element härstammar från tidigare kyrkor. De 22 kolonnerna är spoljer från gamla byggnader. Det finns ett kosmatekiskt golv och huvudaltaret är också från samma tid, 1127. Kapellet för det heliga sakramentet, till höger om absiden, är ett verk 1627 eller 1641 av Jan Lorenzo Benini. I det barocka trätecket med kassettband finns en kopia av en målning av Guccino, Chrysogonus glorian. Originalet, som såldes till en engelsk köpare på 1800-talet, finns nu i Lancasterhouse i London till vänster om ingängen finns monumentet över kardinal Giovanni Giacomo Millo av Carlo Marcioni och Pietro Braxi. Andra verk är Tre ärkeänglar av Giovanni da San Giovanni, Korsföstelsen av Paolo Guidetti, Treen i Hötten och Änglarna av Giacinto Gaimigni, Skyddsängeln av Ludovico Gaimigni. Huvudaltarets Siborium, som bärs upp av fyra alabastpelare, är ett verk av Giovanni Battista Soria själv. Det finns också en minnestavla som placerades där av den sardiske kardinalen Benedetto Cao året 1068 till minne av hans förfäder. Senare, år 1333, placerade ättlingarna Quintilio och Anniböle Cao ett monument med familjens vapen i basilikan. Ännu senare, år 1501, placerade en annan ättling till familjen, Francesco Cao, påvens Alexander Vs hemliga kammarherre, ytterligare en plakett i basilikan till minne av sina föregängare.